Här har vi brödet på rostning. Vi vill få en riktigt fin yta på våra bröd. Ja. Våra fina burgare. Smashburgare. Väddö cederost. Pickles. Smörgåsgurka. Lite rostad lök om man får feeling. Så har vi yellow mustard. Och så har vi ketchup. Och så har vi isad krispig silverlök. Yeah. Nu steker vi våra fina burgare. Burgare. Brödet har ett fint krisp. Mycket bra. Våra fina burgare. Mycket bra stekyta på våra burgare. Yeah. Då har vi vår burgare. Då hugger vi in i vår smashburgare. Burgarens dag. Wow. Alltid dubbelpuck. Jättebra. Skål.